Det är fantastiskt att vara här för Ebbas kalas och födelsedag, även om det var torsdag. Och jag tänkte spela lite musik från mitt hemland nu. Och jag hoppas att du gillar det. Det är lite annorlunda. Kan du förklara det här? Det heter didgeridoo. Didgeridoo är ordet som europeiska sa att det heter, för det låter som didgeridoo. Men det är aboriginerna, det kommer från norra delen av Australien, från central norra Australien. The Ulungu people, och de kallar det yidaki. Och det är en typ flöjt. Det är en blåsinstrument, det är väldigt gammal, de har hittat... Är det av bambu? Det är eukalyptus. Eukalyptus? Ja, eukalyptus, med de hittade eukalyptusträd som termiter äter ut. Ja. Och då de tog av det och tillverkade det till ett instrument. All right. Och det är en andningsteknik jag använder, det är runt andning, och det är mycket... Vad använder du? Ja, du måste andas in och ut samtidigt. Hela tiden jag andas, och det ljudet kommer från i mitt huvud, i skallen och från tänderna och sånt. Ta dig skjortan också så att men, du... I aboriginal culture så är inte kvinnorna liksom... Nej, kvinnor kan inte röra... Det varierar. Jag har en didgeridoo som är tillverkat till. Men det är kopplat till rainbows orm, the rainbow serpent. All right. It's the penis of the rainbow serpent. Mm-hmm. Nice. Spännande. Såklart, det är snopp innan. Det är ju inte en liten tvärflöjt. Little.